Johan Alm, segraren på hårt med 5-4 efter förlängning. Hur beskriver du matchen? Lite upp och ner tycker jag från våran del. Inte helt vad säger man, nöjd med 60 minuters spel, men det, om vi kan sudda ut lite våra dalar så tror jag vi kan spela ännu bättre. Sen är det skönt med vinst, givetvis. Din första jordstjärna på Hovet? Ja, det är kul. Det är bra tryck här och publiken är fantastisk. Så det, vi behövde dem idag och det, de gav oss energi. Jag bara stanna till där vid ditt intåg i Djurgården, blev klar för en vecka sedan. Redan spelat 3 matcher. Hur summerar du din första vecka? Intensivt, kortfattat. Men det har hänt mycket på få dagar. Och det, men det är kul. Det är här för att lira så det är bara roligt. Ja, mycket lirat har du gjort i boxplay. Samma ikväll, hur är känslan där? Nu blev det visserligen på mål ikväll i den spelformen. Annars har det känslan att det funkat bra under säsongsinledningen. Ja, men absolut. Vi spelar bra PK. Och idag var det väl kanske lite mindre bra. Men absolut, det gäller att ha bra special teams för att vinna matcher. Och idag var powerplay bättre. Så det ger oss chansen att vinna. Och matchen ikväll då? Match som vi fick slita för att få med de här 2 poängen. Vad blev avgörande till sist, skulle du säga? Ja, jag tycker att vi är bättre än de på, vad heter, egentligen bättre lag. Och just nu var det som små detaljer och där är vi skickligare. Sen som sagt, jag tycker att vi kan spela bättre ändå i 60 minuter. Men idag gör många bra individuella grejer och det gör att vi vinner idag. Och matchveckan rullar vidare redan imorgon mot Almtuna. Hur kommer de här timmarna fram till snedsläpp att se ut, skulle du tro? Ja, det är vila och mat. Det är inte så mycket annat. På Hovet blir det Djurgården som till sist vinner mot SSK 5-4 efter förlängning. Kevin Karlsson, först och främst, vad säger du om den här matchen? Svängig match. Vi har bra och dåliga perioder. Men otroligt skönt att komma ut vinnande i matchen. Vad sa ni till varandra? Det kändes som ni tog initiativet i början, men sen kom SSK igen. Vad sa ni till varandra i första pausen där? Nej, men som sagt, jag tycker vi kommer ut bra första 10, sen tar Södertälje över. Vi snackar med dem att hitta rätt liksom, spelplanen, men jag tycker det blir faktiskt sämre i andra perioden. Men sen så hittar vi tillbaka till tredje. Måste ju nämna ditt mål här. Du hämtar pucken ner i egen zon och kör det hela vägen. Vad säger du om målet? Nej, men de började stänga av tillbaka spelet som vi vill hitta i powerplay-spelet. Så då, jag hade bra fart med mig och kände att jag kunde utmana backen. Och sen så hade jag lite flyt att pucken gick in mellan benen. Petar du på den en gång till eller orkar den över mål? Nej, den orkar över faktiskt, Jordan. Så ja. det var skönt. Ja. Och det såg ju ett tag ut som det skulle bli matchöver. Då fick de in en puck och övertid. Vad sa ni till varandra då? Nej, men det är bara hitta tillbaka och försöka skapa momentum till vår sida. Och sen så får vi ju ett bra läge när vi får 4-3 och kan hitta ett sätt att få in den. Har ni kört mycket spel 3-3? Nej, inte så mycket. Det var, kanske var lite mer på försäsongen när man ska köra lite jobbigt då. Jobbigt 3-3, men vi är ganska skickliga spelare som kan lösa situationen. Och känslan när pucken satt? Det är otroligt skönt. Otroligt skönt med vinst. Mm. Nu är det tätt på given match imorgon igen. Tankar inför Almtuna? Nej, men vi måste komma ut med bra fokus. De vilar ju idag och kommer ju spela sin bästa hockey mot oss. Det kan vi vara beredda på. Så vi måste matcha deras mindset och komma ut starkare.